Idag ägnar vi hela videon åt hotellet. Hotell Suntrip som det kallas, men det heter ju Australien. Så att idag blir det ingenting annat än hotellet. Bara hotellet. Går in och kollar ganska noga faktiskt. Amen. Men då går vi in här och ser vad som händer. Om någon vill öppna dörren. Nej, det gick inte. Vi får ta andra dörren. Vi tar nästa dörr. Okay. Beträder historisk mark. Ja, då var vi inne. Då går vi ner för trappan. Trappan är ju lite bättre skick än vad den är på filmen. Men det är väl klart, det ska hända lite på 45 år. Och här har vi poolen. Inramad i staket. Och vad jag vet så renoverades poolen för, jag vågar inte säga antal år, men jag vet att jag var här då och gick förbi då. Då var hela poolen uppgrävd så den är helt ny. Men de har gjort den exakt likadan, så att det är väl lite nostalgiskt kanske. Och här har vi gräsmattan där man kan plocka kulor om man skulle vilja det. Och naturligtvis alla balkongerna står på ganska rejält med sol idag. Men här har vi alla balkongerna där gästerna trippar ut. Det är väl en klassisk grej man gör på semester egentligen, att man går ut och kollar utsikten från balkongen. Så det är ju ganska, Lasse Åberg har nu fångat den grejen ganska bra, att man alla går ut och ställer sig. Tar vi oss upp denna vägen. Då ger vi oss upp och så här ser det ut. Vi kan ju titta här också. Jag är nästan säker på att det är här scenen är filmad från, om jag vänder mig här nu. Här har vi exakt scenen där Lasse Åberg kommer ut och tar emot sin väska som har försvunnit på flygplatsen. Det är han får ta emot väskan från killen från flygplatsen som kommer och lämnar den. Så ja, det är kul att se det också. Man känner igen det. Det är nästan identiskt. Inte räcket här kanske, men i övrigt ser det faktiskt likadant ut. Vi går vidare. Ja, här kommer vi fram till lägenheten. Och så här går vi in och tittar och ser hela vägen fram. Förmodligen så här känns det. Rakt ut på balkongen. Och titta på det vackra vädret. Ja, det är härligt. Det är nostalgitrikt det här. Även för mig. Faktiskt, helt ärligt. Trots att jag har varit på den här ön så ofantligt många gånger och nu även bor här. Så har jag aldrig varit här inne. Första gången för mig med. Så att vi gör den här resan tillsammans. Härligt. Och det kommer mer. Jag lovar, det kommer mer. Och här ser vi ju alltihopa som man ser från filmen. Och vi har faktiskt, jag ska flytta mig lite. Här har vi vyn över gatan som man ser precis när de visar scenen från, när de tittar på sin utsikt. Senare i filmen säger ju Majsan att de parkerar visst hur som helst här nere. Och hon har rätt. Och det är ingen förändring alls på det. Det är tvärtom, det har förstärkt. Fortfarande samma parkeringsfenomen. Här nere parkerar de visst hur som helst. Men Majsan, spänn av nu. Du är ju ledig. Men här har vi också poolområdet. Ska försöka komma ner och filma lite till där nere, för de hade ju sin julfest här nere. För att försöka få någonting med därifrån också. Så blir det. Jag ska filma trappan där borta med, för jag vet att den är med i filmen. Så man ser vad som har hänt med den. Den är betydligt bättre, det skulle jag vilja säga. Men allting är ju avspärrat här nu. Man får inte beträda gräsmattan så att... Plocka kulor. Så någon gymping lär det inte bli. Och det är ju skönt. Havsutsikten. Havsutsikten, ja just det. Ska vi kolla havsutsikten? Jag sträcker ut kameran så här. Men alltså även med en spegel så är det ju... Det är svårfångat. Det är mycket svårfångat. Jag ska sträcka mig ännu mer faktiskt. Nej, alltså det är
någon havsutsikt får vi inte. Inte ens med spegel. Faktiskt inte spegel. Men en gång i tiden gick det ju då. Det är ju såklart. Eller så är den inspelad någon annanstans, men jag tror inte det för att jag känner ju igen de här bågarna från filmen och balkongräckena, så det är ju, den scenen är tagen här, men det har ju lyckats en hel del. Det har det. Ja, och så här ser ju köket ut idag. Det är ju lite moderniserat. Det var ju klassiskt med att det var lite avspärrat, ja, 70-talet, 80-talet. Innan den öppna planlösningen introducerades i samhället. Färg. Det är väl inte på någon jäkla vernissage heller? Nej du, en stor virre är vad vi behöver. Ja, så du vågar stöta på giraffen. Så köket ser ut så här idag. Ja. Bättre än så blir det inte. Och här har vi sovrummet. Det är ganska snarlikt. Det är inte så mycket pynt på väggarna och detta är lite mindre. Förmodligen är det en annan typ av lägenhet de har varit och spelat in i. Ja, det är fint. Samba. Bams, norsk, svensk tid. Under vattnet. Men det är så här det ser ut idag. Och faktum är att, titta här, där är sin spegel. Den skulle man kunna ta ut på balkongen om man vill leta efter havsutsikt. Men jag har ju kommit fram till att det går inte. Det går inte. Ja, så här. Där monterar Olle upp sin bergsprängare som är, den är stor men dyr. Eller vad han säger. Ja, det gör han. Och så lite längre in mot väggen. Så, ja. Och sen när Gösta ligger och inte mår så bra och lite inte jätteglad, så tittar ju faktiskt en känd skådespelare in genom dörren. Ja, just det. Öppnar dörren. Ja, just det. Vänta lite. Vänta lite. Ja, just det. Limpio. Ja. Limpios. Ut! Ut! Mamma, si no es este, si es ese. Oh, tan viejo! I efterhand, det vet ju inte jag. Men här har vi alltså rum. Ja, vad har vi för rum? 113. Och när Gösta, han ligger där ute, eller står där ute i sin kostym. Upp på rum 113, upp på rum 113, rum 113, hem på rum 113 och hämta mina ruckar. Där ber han ju Ted Åström kila upp på rum 113 och hämta hans röka. Men 113 är ju inte upp, det är ju faktiskt på markplan. Men det kan vara ändrat. Men just när det är 113 här ska vi se, nej det är nog ingen som vill ge mig några röka här. Det ser ganska stängt ut. Dessutom är det inte en lägenhet, det är en gammal affärslokal eller kontorslokal. Men i alla fall, 113 dokumenterat på marknivå. Ja, här är ju trappan från detta hållet. Den ser ganska risig ut i filmen. Nu är den ju riktigt fräsch. Och det är ju utgången. På den tiden var han inte några grindar på det sättet heller. Så ser det ut idag. Vi får väl se vad som händer om 45 år kanske. Och här har vi det som är mest känt i hela filmen faktiskt. Och det är baksidan av hotellet. Det ser ut så här. Det är bara en betongvägg alltså. Och här någonstans hittade man ju då Peppes Bodega, sades det. Här finns ingen Peppes Bodega. Har aldrig funnits någon Peppes Bodega. Det är ett stort påhitt alltihopa. Att det skulle ligga på baksidan av hotellet. Och det ser vi ju ganska tydligt här att det är ju inte någon trafik här. Har aldrig varit. Jag ska gå ner och se om jag kan filma på en marknivå också. Ska vi ta Peppes Bodega idag eller ska vi se Ola? Fan, vi kan ta det lite lugnt. Vi har ju semester. Ja. Tjena. Ja, och nu är jag på jakt efter det där Peppes Bodega. För vi är på baksidan av hotellet. Precis på baksidan. Sven Melander. Men han hittar ju det här. Ska vi se om jag hittar det. Peppes Bodega, ligger det här? Jag ska vara någonstans här borta. Jag letar också. Ja, det är bra. Ja, okej. Vi får leta. Det är fler som letar efter Peppes Bodega.
Det är spännande. Mycket spännande. Baksidan av hotellet. Herregud. Alltså det ser väldigt dåligt ut. Det ser torrt ut på denna platsen skulle jag vilja säga. Om man letar efter 80% i rom på vinflaskor. Nej! Precis som jag har sagt. Ingen Pepes Bodega på baksidan av hotellet. Har aldrig varit. Kommer aldrig att finnas. Ja, det gör det kanske. Men det har aldrig funnits. Varken då eller nu.